Hej och välkomna till den här digitala föreläsningen för Åstorps bibliotek om rösträtt för kvinnor som i år firar 100-årsjubileum. Jag heter Marika Eriksson och jag driver i vanliga fall Instagramkontot Kvinnohistoria där jag delar med mig av uppdateringar och inlägg varje dag om historiska kvinnor och saker som har hänt i historien som rör kvinnor. Och idag tänkte jag berätta lite för er om hur det gick till egentligen när kvinnor fick rösträtt i Sverige. Kampen bakom, hur man organiserade sig. Jag tänkte också berätta lite om kvinnorna som var bakom, alltså några ledande karaktärer. Och sen kommer jag också att försöka hitta och prata lite grann om några lokala exempel. Så var ska vi börja då? Jag tänkte att vi skulle börja i mitten av 1800-talet hos en person som vi skulle kunna kalla för modern i den svenska kvinnorörelsen. Ja, jag tänkte att vi börjar alltså hos den här kvinnan, den välkända författaren Fredrika Bremer, här i en målning av konstnären Carl Larsson faktiskt. Och Fredrika Bremer, hon levde under första delen av 1800-talet och man skulle kunna säga att hon är den svenska kvinnorörelsens moder. Hon var författare och hon skrev bland annat romanen Härta som man kan se som ett feministiskt manifest som drog igång debatten om kvinnors möjlighet att bli myndiga. För i början av 1800-talet var kvinnor nämligen inte myndiga. De hade inte rätt att bestämma över sig själva sin egendom utan man stod under en förmyndare. Oftast en pappa, en make, en bror eller någon annan manlig släkting. Änkor hade lite mer svängrum. Och det fanns också möjlighet att ansöka om att bli myndig om man skrev till kungen. Men i praktiken var det ganska få kvinnor i Sverige som hade bestämmande rätt över sina egna liv. Och Fredrika Bremer, hon var själv en av dem som ansökte hos kungen om att få bli myndig. Och det blev hon också på 1840-talet. Och då var hon ju en mycket populär författare som tjänade en hel del pengar på sitt skrivande. Och hon ville då ta kontroll över sitt liv och sin egendom kan man säga. Men 1856 kom då den här romanen Härta som jag pratade om. Och som på många sätt blev ett startskott i kampen för kvinnors rättigheter i Sverige. Och den här romanen handlar om en kvinna en ung kvinna som tar väldigt mycket plats. Och det fick igång den här debatten om det verkligen var rimligt att kvinnor var omyndiga på det här sättet. Och faktiskt 1858, bara 2 år efter att romanen kom, så kom det också nya reformer som gjorde att ogifta kvinnor som var upp till eller från 25 års ålder kunde bli myndiga. Själva, så länge man var ogift. Så det var 1858 och 1863 som de här reformerna genomfördes. Och det skulle man verkligen kunna se som ett första steg på vägen till det vi ska prata om sen. En milstolpe på vägen mot rösträtt. Fredrika Bremer kan vi alltså se som modern till den svenska kvinnorörelsen. Och 1884 så bildades Fredrika Bremer-förbundet, en organisation som skulle verka i Fredrika Bremers anda för kvinnors rättigheter. Och ja, Fredrika Bremer-förbundet organiserade kvinnor, man hade också till exempel en rådgivningsbyrå dit kvinnor kunde vända sig i frågor om ekonomi eller juridik eller liknande. Och de här kvinnorna som jag har bakom mig här är då 2 kvinnor från Fredrika Bremer-förbundet som kom att bli väldigt viktiga i kampen för rösträtten. Och här har vi Agda Montelius. Och Agda Montelius, hon var då vice ordförande i Fredrika Bremer-förbundet mellan 1895 till 1903. Och därefter var hon organisationens ordförande från 1903 till 1920. Och tillsammans med den här kvinnan, Gertrud Adelborg, så uppvaktade de statsministern Erik Boström
på nyårsdagen 1899. Och då gick de med till statsministern med Fredrika Bremer-förbundets krav på att man ville införa rösträtt för kvinnor. Och det här var en viktig milstolpe, eftersom att det här var egentligen den första gången som det kom ett skarpt förslag från kvinnorörelsen själva till politiker. Och därför kan man se det som ytterligare en milstolpe. Jag vill berätta lite mer om de här två personerna också, som är väldigt spännande och som kommer också bli lite av centralgestalter i den kommande rösträttskampen som följde. Agda Montelius här, hon var en enormt engagerad person. Hon var aktiv i väldigt många föreningar. Hon jobbade mycket för sociala frågor. Och hon var, jag sa att hon var vice ordförande först, men hon, i praktiken var hon ordförande, men man behövde ha en man som ordförande. Men i praktiken så styrde hon Fredrika Bremer-förbundet i ungefär 25 års tid. Hon var också starkt engagerad i fredsrörelsen så småningom. Och här har vi då Gertrud Adelborg, lite av en favorit för mig personligen. Hon var föreståndare för Fredrika Bremer-förbundet. Då kanske vi skulle kalla det kanslichef eller något liknande. Hon var den som styrde väldigt mycket i kulisserna. Hon hade liksom en väldigt viktig roll i rösträttsrörelsen, även om den inte var så synlig och inte så mycket utåt. Så var det hon som strukturerade arbetet, hon utredde, hon sammanställde fakta, hon författade skrivelser och liknande. Och hon kom också att sitta med i styrelsen för det som blev sen Föreningen för kvinnans politiska rösträtt. Så hon var en viktig men lite mindre synlig person i den svenska rösträttsrörelsen. Så Fredrika Bremer-förbundet utgjorde alltså lite av basen för den kommande rösträttsrörelsen. Men det fanns också andra organisationer som organiserade kvinnor och som också kom att bli viktiga aktörer i rösträttsrörelsen som följde. Och bland annat så har vi kvinnor som var organiserade inom nykterhetsrörelsen. Det var många där som också kom att engagera sig för rösträtten så småningom. Vi har arbetarrörelsen såklart. På 1880-talet så började man organisera kvinnor inom arbetarrörelsen, både fackföreningar och i olika kvinnoorganisationer på olika sätt. Jag ska berätta lite mer om det senare. Vi hade också vissa mindre organisationer, till exempel Tolfterna, som var en slags diskussionsklubb som fanns i Stockholm, som grundades av bland annat författaren Ellen Key, som samlade både borgerliga kvinnor och arbetarkvinnor, som blev ett viktigt forum för olika grupper att mötas. Så det brukar också lyftas fram som en bas, en föregångare till rösträttsrörelsen. Andra föreningar värda att nämna kan vara Nya Idun, som var ett slags kulturförening där också många av rösträttskvinnorna var aktiva. Och vi hade också många nya akademiker som också utgjorde en del av basen för rösträttsrörelsen. Det var många akademikerkvinnor som engagerade sig för rösträtt. Och kvinnor hade ju inte haft tillgång till universiteten särskilt länge, utan det var ju först på 1870-talet som kvinnor kunde börja studera vid universiteten. Så där runt sekelskiftet 1800-1900 så började det ändå finnas grupper av välutbildade kvinnor som försökte ta sig fram på universiteten och inom akademin. Och många av de kvinnorna blev också ledare inom rösträttsrörelsen. Så det fanns olika grupper. Men som sagt, Fredrika Bremer-förbundet var definitivt en av de viktiga spelarna, och även arbetarrörelsen, akademikerna, nykterhetsrörelsen och så vidare. Då har vi gått igenom lite bakgrunden och lite vilka organisationer och grupper som utgjorde rösträttsrörelsen i Sverige. Men det här med rösträtt för kvinnor var ju ingenting som var specifikt för Sverige, utan
Det var ju en rörelse som fanns på många ställen i världen. Och runt sekelskiftet 1900 så började det hända saker i världen, och vi fick också de första exemplen på stater där rösträtt för kvinnor infördes. Ja, och redan i slutet av 1800-talet så fick vissa regioner i Australien och Europa och vissa delstater i USA införde också rösträtt för kvinnor. Och det handlade ofta om kvinnor som betalade skatt eller hade en viss förmögenhet. Och det var alltså ungefär på samma villkor som män hade rösträtt då. Och det första landet som införde rösträtt för kvinnor var Nya Zeeland, och det gjorde man 1893. Nya Zeeland var då en koloni som hade ett visst självstyre inom det brittiska imperiet. Men där lyckades man ändå införa den här rösträtten för kvinnor. 1902 införde Australien på samma sätt rösträtt på federal nivå. Och det första landet i Europa som införde kvinnlig rösträtt var Finland. Det gjorde man 1906. Finland var då en del av det ryska tsarimperiet. Och 1913 införde Norge rösträtt för kvinnor, och 1915 införde Danmark samma sak. Så alla våra grannländer var egentligen före oss. Så man kan ju säga att de här strömningarna i omvärlden fanns ju. Men då kan man fråga sig lite grann, varför dröjde det då i Sverige? Och jag tänkte att vi ska prata lite grann om hur läget i Sverige såg ut också. Runt sekelskiftet i Sverige så var det inte alla män som fick rösta heller. Utan rösträtten för män var villkorad, och det fanns till exempel en inkomstgräns, och det fanns också vissa andra kriterier som man var tvungen att uppfylla för att få rösta. Och rösträttsrörelsen sammankopplades ganska mycket med arbetarrörelsen. För de flesta som inte fick rösta var just arbetare. Och frågan var ju då vad som blev viktigast. Skulle det vara liksom klass eller kön, kan man säga? Skulle alltså alla män få rösträtt först och sedan kvinnor? Eller skulle kvinnor först få rösträtt på samma villkor som män? Alltså att man skulle behålla de här inkomstgränserna och så vidare. Och i arbetarrörelsen så lutade man lite åt det första. Alltså att männen skulle komma först. Och under början av 1900-talet så fördes de här kamperna för både mäns och kvinnors rösträtt lite i parallella spår. Och man skulle också kunna säga att ibland kom de här spåren i kollisionskurs med varandra då den här diskussionen kom upp. Vad skulle komma först? Männens röst eller kvinnors rösträtt? Och det var ändå männen som kom först. 1909 så infördes allmän rösträtt för män, och inkomstgränsen togs bort, även om vissa andra kriterier fanns kvar, något som jag också kommer återkomma till sen. Och nu tänkte jag berätta lite grann om det som kom att bli den stora samlande organisationen inom rösträttsrörelsen, nämligen Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt, förkortat LKPR. Och den bildades först under namnet Föreningen för kvinnans politiska rösträtt och startade i Stockholm 1902. Och sedan följde snabbt därefter lokala föreningar i Göteborg, Helsingborg och Lund med flera. Och 1903 skapades då den här Landsföreningen, som var en paraplyorganisation och som samordnade arbetet. Och det som man lyckades med i den här organisationen, det var att samla breda grupper. Alltså det var olika generationer av kvinnor. Det var kvinnor från höger till vänster, liberaler. Och också olika folkrörelser som man lyckades samla under ett och samma tak för den här specifika sakfrågan. Och från 1903 och framåt så var Landsföreningen då den främsta rösträttsorganisationen i landet. Det var den här samlande sakfrågeföreningen som många kunde ställa sig bakom. Ja, hur arbetade då Landsföreningen för kvinnans politiska rösträtt för att lyfta den här frågan om rösträtten? Det var till stor del genom klassiskt föreningsarbete. Man arbetade med att skriva tydliga protokoll, man hade ordföranden, man hade sekreterare, man hade kassörer i sina föreningar.
Och det var liksom ett sätt i sig att bedriva den här kampen. Man ville nämligen visa att genom att man kunde driva föreningsverksamhet på ett bra sätt och på ett liksom ordentligt sätt, så visade man också att kvinnor som grupp var mogna för rösträtt. Så att det var liksom ett sätt att visa att vi kan sköta det här med att få den här rösträttsrättigheten. Och landsföreningen blev ganska snabbt en ganska stor förening. Och en stor anledning till det var den här kvinnan, nämligen Ann-Margret Holmberg. Hon var en sån här kringresande agitator för rösträtten. Hon reste runt i landet och startade upp olika lokalföreningar inom landsföreningen då. Och hon var från Uppsala, författare och skribent. Hon hade kopplingar till en del radikala studentkretsar i Uppsala, även om hon själv kanske tillhörde en lite äldre generation. Och kanske var det också lite av en nyckel till att hon lyckades nå ut till så många. Hon skrev mycket och hon var också samlade många intellektuella och fritänkare, både män och kvinnor, runt sig och kring rösträttsfrågan. Och hon lyckades alltså på några korta år få igång 50 lokala rösträttsföreningar. Och att jobba med såna här kringresande agitatorer blev också ett sätt för rösträtten och för rösträttsrörelsen att sprida den här kampen och lyfta frågan. En sån här agitator besökte den lokala orten, man skapade ett slags event kring det, man lyckades kanske få igång en lokalförening och så hade man också skapat liksom en lyftfrågan på orten och samlat då folk som hade möjlighet att börja engagera sig. Så det var ett sätt som man jobbade på. Och landsföreningen, de var också en sån här väldigt, som vi idag ser, så här klassisk folkrörelseförening. Man hade den strukturen att man hade en central organisation med bas i Stockholm som samlade in information ifrån vad som hände i landet. Man skickade ut information med olika månadscirkulär till de lokala föreningarna. Man hade så småningom också en egen tidning från 1912 som hette Rösträtt för kvinnor, där man spred liksom information både från internationellt håll och från olika håll i landet och använde liksom för att lyfta upp frågan. Så att, ja, en ganska, som vi idag skulle säga, klassisk förening. Så föreningsverksamheten blev ju i sig självt ett sätt att driva kampen. Ett annat sätt att bedriva opinionsarbete var att göra namninsamlingar. Och redan 1907 så lyckades landsföreningen samla in 142 128 namn för kvinnlig rösträtt. Några år senare, 1913, så gjordes ytterligare en namninsamling. Och då lyckades man samla in 351 454 namn. Och här ser vi den här bilden på författaren Elin Wägner som står med den här stapeln av alla de här pärmarna som är fyllda med namn då. Och den här bilden, den användes ju också och spreds på olika sätt. Man kallade den här namninsamlingen för rösträtten för opinionsyttringen. Och man passade på att använda den som stöd i så mycket som möjligt för att visa att liksom landet var för kvinnlig rösträtt, så många som, alltså, var väldigt många som var för den kvinnliga rösträtten och att det fanns ett brett stöd. Och landsföreningen var ju väldigt aktiv i att samla in de här, och det var också arbetarrörelsens organisationer, det var många kvinnor inom arbetarrörelsen som var med och gjorde den här namninsamlingen. Och sen så hade vi också andra sätt att bedriva kamp. En annan opinionsbildningsframgång var den internationella kongressen för rösträtt som hölls 1911 i Stockholm. Och det blev också en sån här PR-framgång. Där det var många internationella gäster och talare som var med. Från olika länder, från Tyskland och från USA bland annat. Carrie Chapman Catt
var härifrån USA som var en av de största ledarna inom rösträttsrörelsen där. Dock ingen ifrån de brittiska suffragetterna som man ansåg var för militanta. Utan man ville ju visa den här ordentliga, att kvinnorna kunde vara mogna för rösträtten och hantera den. Vi hade också på den internationella kongressen så talade de här två kvinnorna som höll varsitt tal. Och det här är då författaren Ellen Key och Selma Lagerlöf som vi många känner till. Och båda de här två höll varsitt tal under kongressen. Och man skulle kunna säga att de här också bidrog med mycket intellektuell tyngd till hela rösträttsrörelsen. Ellen Key, hon var ju en internationell intellektuell superstjärna som hade olika tankar och idéer om allt från äktenskap och kärlek till pedagogik och estetik. Och hon har ju påverkat väldigt mycket i Sverige och i Europa genom åren. Och hon höll då ett av de här talen. Selma Lagerlöf var också en intellektuell superstjärna skulle man kunna säga. Hon såg sig också väldigt mycket som en pionjär. Hon hade ju fått hon var den första kvinnan som fick ta emot Nobelpriset i litteratur och hon var också den första kvinnan som valdes in i Svenska Akademien. Så hon var väldigt mycket en förebild för den svenska rösträttsrörelsen. Och det var faktiskt Selma Lagerlöf som höll det här invigningstalet på den internationella kongressen 1911. Och ja, jag visade ju bilden på Elin Wägner som vi också ser här. Jag tänker att jag ska passa på att prata lite grann om henne också. För Elin Wägner var också väldigt mycket en förebild för många av rösträttskvinnorna. Hon var författare och journalist och hennes roman Pennskaftet blev en favorit bland många av rösträttskvinnorna då den var både rolig och vass och en beskrivning hur det var att vara yrkesarbetande kvinna i Stockholm. Men det var också liksom ett effektivt inlägg i debatten för kvinnans rättigheter. Och hon var då starkt engagerad i den här namninsamlingen 1913. Och den här bilden med henne är ju, ja, den är ju ikonisk och legendarisk och spreds i otroligt många sammanhang. Efter att rösträtten infördes så kom ju Elin Wägner också att vara en fortsatt stark kraft inom den svenska kvinnorörelsen. Hon engagerade sig både inom fredsrörelsen men också inom Fågelstadsgruppen och vid tidskriften Tidevarvet. Så hon är en viktig person i den här kampen också. Jag tänkte att jag också ska berätta om några fler av kvinnorna inom rösträttsrörelsen och jag tänkte börja med den här kvinnan, nämligen Frigga Karlberg. Vi ser henne också på den här demonstrationsbilden. Hon var ju då den starka kvinnan för rösträttsrörelsen i Göteborg. Hon ansågs vara lite mer radikal i sina åsikter än vad Stockholmsfalangen av rörelsen var. Hon sympatiserade med strejkande arbetare under storstrejken 1909 och på eget bevåg så bjöd hon in den engelska suffragetten Sylvia Pankhurst som alltså var dotter till Emmeline Pankhurst som var ledare för suffragetterna i England. Och hon bjöd in henne för att hålla tal. Så torsdagen den 2 oktober 1913 var aulan i Göteborgs högskola fylld till sista plats och Frigga Karlberg introducerade då Sylvia Pankhurst med att säga och betona att det här föredraget var tillkommet på privat initiativ och att det inte var tänkt som en undervisning i hur politiskt arbete skulle bedrivas för kvinnors rättigheter utan ja, hon ville då säga att man inte skulle använda de här militanta metoderna. Där hon menade då att skillnaden mellan Sverige och England var allt för stora. Men Frigga var också en kvinna som använde sig av lite andra metoder för rösträtten, i kampen för rösträtten.
Hon var ju från Göteborg och använde sig också mycket av humorn i sin kamp. Hon skrev bland annat humoristiska monologer, skrifter. Och hon var en av kvinnorna bakom ett telegram till en av riksdagens största rösträttsmotståndare som hette då Rudolf Kjellén. Jag tänkte jag ska läsa upp vad de här kvinnorna med Frigga i spetsen skickade till honom. Ett litet rim. När snart vi ut i riksdagen sitta får du gå utanför och titta. Till gubbar får där inga vara. Det hindrar all utveckling bara. Så det var ju ett sätt att liksom, använda skrattet som vapen i den här kampen. Jag tänkte också berätta lite grann om de som var ordförande för Landsföreningen. Och jag börjar med den första kvinnan som var ordförande i Landsföreningen, nämligen den här kvinnan. Hon hette Anna Whitlock. Och hon var ordförande i två perioder och var den första ordföranden. Och Anna Whitlock hade på 1870-talet startat en flickskola i Stockholm tillsammans med bland annat då författaren Ellen Key som jag pratade om tidigare. Och många av de kommande generationernas kvinnokämpar gick i hennes skola i Stockholm. Och hon var också aktiv inom det kvinnliga matkooperativet Svenska Hem som startades för att bekämpa matfusket i staden. Och hon är då alltså förebilden för karaktären Fröken Friman som var i den här tv-serien som gick för några år sedan som heter Fröken Frimans krig, om ni kommer ihåg den. Efter Anna Whitlock så var det en annan kvinna som tog över som hette, nu ska vi se om vi fick rätt bild här, hon hette Lydia Wahlström och henne ser vi här. Hon var ordförande i Landsföreningen från 1907 till 1911. Hon var författare och historiker och alltså en av de här akademikerna som fanns i rösträttsrörelsen. Och till höger, hon stod till höger politiskt, till skillnad från många andra som var mer liberala. Och inför valet 1911 så var socialdemokrater och liberaler för kvinnlig rösträtt, medan högern var emot. Och Landsföreningens styrelse tog då ställning för att man skulle lyfta fram Socialdemokraterna och Liberalerna i valet och uppmana till rösta på dem och inte rösta på högern. Och med det beslutet så avgick Lydia Wahlström som ordförande. Och då hoppade faktiskt Anna Whitlock in som ordförande igen under en kortare period. Därefter så tog den här kvinnan över. Signe Bergman heter hon. Hon var liberal. Hon engagerade sig i kvinnorörelsen väldigt tidigt och blev snabbt en spindel i nätet. Hon verkar ha varit en sån här riktigt nätverkande kvinna. Hon var en välutbildad, liberalt sinnad kvinna som hämtade mycket feministisk inspiration från England. Hon skapade de här nätverken mellan olika grupper och individer och band ihop rösträttsrörelsens olika delar. Och hon var ju då ordförande under några år i slutet av den här kampen, men var egentligen med under alla år som en ledargestalt i kärnan av Landsföreningen. Och det var mycket hennes förmåga att skapa engagemang för den här frågan var av väldigt stor betydelse för hela rösträttsrörelsen. Så det var de tre ordförandena i Landsföreningen som vi fick presentera det här. Jag tänkte att jag också ska berätta om en kvinna med lokal koppling, en rösträttskvinna som kommer från i närheten i alla fall av Åstorp, nämligen Kristina Borg som sitter där vid sitt skrivbord. Hon var född i Västra Broby som inte ligger allt för långt ifrån Åstorp och flyttade sen till Helsingborg där hon var aktiv under resten av sitt liv.
Hon arbetade på Öresundsposten och kom senare att gifta sig med Öresundspostens chefredaktör som hette Fredrik Borg, och det är alltså han som syns här. Och Fredrik Borg, han var faktiskt också en förkämpe för den kvinnliga rösträtten. Han satt även i Sveriges riksdag och la den första motionen i Sveriges riksdag för rösträtt för kvinnor. Och det gjorde han redan 1884. Den motionen blev nedröstad. Men Fredrik Borg var precis som sin fru Kristina Borg väldigt engagerad i frågan om kvinnlig rösträtt. Och Fredrik avled i slutet av 1800-talet och Kristina Borg kom då att ta över ägandeskapet av Öresundsposten och drev den. Och hon var också engagerad i landsföreningen och startade upp den första lokalföreningen i Helsingborg, där hon var ordförande under hela perioden som den existerade. Och hon satt faktiskt också i styrelsen för landsföreningen nationellt. Så hon var ju då en väldigt djupt engagerad person i att den här kampen för den kvinnliga rösträtten. Så jag tänkte avslutningsvis berätta lite grann om mer hur det gick till när rösträtten faktiskt till slut infördes. Och jag sa ju tidigare att socialdemokrater och liberaler var för den kvinnliga rösträtten i början av 1910-talet, medan högern var emot. Och sen kom ju första världskriget 1914, och under kriget så dämpades den här kampen för rösträtt något. Det var många kvinnor som istället engagerade sig i fredsrörelsen. Men våren 1918 hölls en omröstning. Det var en proposition som hade lagts fram i riksdagen och om rösträtt för kvinnor då. Men den föll då högern röstade nej, för de hade makten i första kammaren. Och liberalerna och socialdemokraterna var då för. Men under hösten 1918 var situationen i världen ganska orolig. Det var social oro som bröt ut på många håll i världen. Alltså det hade varit en slags revolution i Ryssland 1917. Och det fanns också revolutionära stämningar i Tyskland som oroade många. Det tyska kejsardömet föll. Och det här togs som en förevändning för att öka insatserna för att demokratisera Sverige. Man menade att man skulle kunna stoppa den här typen av revolutionära stämningar om fler fick möjlighet att påverka. Så att hösten 1918 i december hölls en ny omröstning för rösträtt för kvinnor på en extra insatt riksdag. Och då tog man ett inriktningsbeslut, alltså det var en sån försäkran som fattades då, där då också högern gick med på det här. Så då beslutade man om att rösträtt för kvinnor skulle införas. Och det var ju liksom ett resultat av de här många årens opinionsbildning, lobbyarbete, organisering av kvinnor, att man hade lyft den här frågan. Även om den slutgiltiga liksom gnistan eller droppen som fick glaset att rinna över kanske snarare var någonting som hände i omvärlden. Och sen då, våren 1919, togs då det formella första beslutet om den här grundlagsändringen. Och sen i januari 1921, efter då att det hade varit ytterligare ett riksdagsval 1920, så fattade man det slutgiltiga beslutet om att införa rösträtt för kvinnor. Och det första valet som kvinnor fick delta i, både att rösta i och ställa upp som kandidater, det var i september 1921. Och då var det faktiskt 5 stycken kvinnor, de som ni ser här bakom mig, som valdes in i Sveriges riksdag. Vi hade Elisabeth Tam, liberal från Sörmland.
Hon kom också bli initiativtagare till den kvinnliga medborgarskolan i Fågelstad och var med i Fågelstadsgruppen, alltså en rörelse som efter att rösträtten hade införts jobbade för att stärka kvinnors möjligheter att vara medborgare. Alltså man ville utbilda kvinnor inom medborgarskapet så att säga, vid den här kvinnliga medborgarskolan, så att kvinnor skulle kunna engagera sig och ta ansvar i den fortsatta kampen för jämställdhet. Vi hade också Nelly Tyring, socialdemokrat som var född i Hässleholm. Hon hade arbetat som fotograf bland annat i Helsingborg och i Lund och började engagera sig politiskt när hon flyttade till Göteborg sen. Vi har Berta Wallin, högerkvinna som var uppväxt på Öland, var sjuksköterska, var med och grundade Svensk sjuksköterskeförening som också togs in i riksdagen. Vi har här Kerstin Hesselgren, liberal, arbetade som skolköksinspektör bland annat, bostadsinspektör. Och hon blev vald till den första kammaren i riksdagen. Hon var också engagerad precis som Elisabeth Tam i Fågelstadsgruppen sen. Sen hade vi också den femte kvinnan, Agda Östlund, socialdemokrat från Köping. Och hon var också väldigt, väldigt, väldigt aktiv och en ledande figur inom de kvinnoorganisationer som fanns inom socialdemokratin. Och ja, i och med det här att kvinnor hade börjat kunna ta plats och fick rösta och fick också bli valda till riksdagen så följde då den här nya kampen när kvinnor skulle kunna börja ta mer plats inom politiken. Och där var ju som bland annat som jag nämnde då, den kvinnliga medborgarskolan vid Fågelstad ett sådant initiativ. Som ett folkbildningsinitiativ för att kvinnor skulle kunna ta mer plats och kunna förstå mer av den kommunala politiken eller politiken på riksnivån. En annan sak som hände efter att kvinnorna hade börjat få rösträtt var ju att året efter, 1922, så genomfördes det en folkomröstning för att förbjuda rusdrycker. Alltså det var en omröstning om alkohol i Sverige egentligen. Och den här omröstningen slutade mycket jämnt och lite oväntat med att förbudsmotståndarna tog hem segern. Det var 50,8% som hade röstat nej, alltså nej till ett förbud. Och 48,8% som hade röstat ja för ett förbud. Och det här var faktiskt någonting som påverkades ganska mycket av att kvinnor fick rösta. För att skulle man titta bara på männen så var det 59% som hade röstat nej till förbud. Medan bara 41% av kvinnorna var negativa. Så här kom ju liksom kvinnornas röster att spela väldigt stor roll och göra att det blev mycket mer jämnt än förväntat. Så det var ytterligare en sån del som kom att påverkas av att kvinnor kunde rösta då. Men och vad hände då med själva rösträttsrörelsen? Ja, men landsföreningen lades ner egentligen ganska kort efter att kvinnor hade fått rösträtt. Och många av de kvinnor som hade varit engagerade inom rösträttsrörelsen, de engagerade sig i andra rörelser. Många engagerade sig inom fredsrörelsen, arbetarrörelsen och även inom politiken på olika sätt. Det var ju liksom en generation av kvinnor som hade skolats i engagemang och politik som nu kunde liksom ägna sig åt andra frågor. Och ja, rösträttsrörelsen kanske hade varit en samlande kraft. En sakfråga som många kunde ställa sig bakom. Men efter att rösträtten hade införts så kunde man också se att det blev mer splittring i kvinnorörelsen efter både partilinjer och efter klassgränser och efter ja, olika sådana grupperingar som hade slagits tillsammans i rösträttsrörelsen. Det här var alltså min berättelse om hur det gick till när rösträtt för kvinnor i Sverige infördes. Och ja, jag hoppas
hoppas att ni har tyckt att det var roligt att vara med på den här resan. Och jag hoppas att ni tar tillvara på det här jubileumsåret och på många olika sätt kan fira att vi nu som kvinnor har haft rösträtt i Sverige i 100 år. Tack så mycket för mig. Jag hoppas att ni har tyckt att det var roligt att kolla. Ha det fint. Hej.